Det är då förhör med tilltalad Gottfrid Svartholm Berg. Och varsågod. Ja, jag ska ju börja med en liten fri historia då. Och jag blev inblandad i The Pirate Bay i mitten av 2003 var det. Vi var ett gäng som höll på och drev en del internetprojekt. Ett av dem, det var en del humorsajter och så. Sen startade gänget Piratbyrån och senare så hade BitTorrent hade precis börjat bli stort, och då var det några därifrån som de flesta av dem inte är inblandade i idag som var intresserade av att starta en BitTorrent Tracker, och dels var jag intresserad av tekniken bakom, och dels hade jag jobbade i Mexiko på den tiden och jag hade en dator över, så jag sprang iväg och köpte lite extra minne till den så den skulle orka med det, och så installerade vi en BitTorrent-programvara på den datorn och började experimentera med. Och sen så växte den där, det var ganska snabbt och det blev ohållbart. Folk på jobbet började klaga över att internetanslutningen alltid var full, och det var då Fredrik, som man sa, så hade vi känt varandra sedan 2001. Det var då Fredrik kom in i bilden eftersom han hade lite överblivna datorresurser i Sverige. Och sen så fortsatte sidan att växa, och vi hade stora problem med att hinna med tillväxten. Den blev det var i perioder som sidan var mer eller mindre oåtkomlig eftersom våra datorresurser inte räckte till. Och det var då vi hittills till den här punkten nu. Ungefär mitten av 2004 så hade vi betalat allt ur egen ficka, och det fungerade inte längre. Så det var då vi började ta in lite reklam på sidan, så vi skulle ha råd att sidan skulle ha råd att fortsätta växa och uppfylla användarnas behov. Och bland annat nuvarande tracking-mjukvaran kom till genom att det gamla systemet helt enkelt rasade ihop, och jag satt under ett par väldigt hektiska nätter och kodade ihop den nya tracking-mjukvaran. Det är ett ganska bra exempel på hur saker har skötts under de här åren. Åklagaren, varsågod. Frågor? Jag tänkte börja med de här tekniska frågorna som vi avslutade med när det gäller Fredrik. Är det någonting i det som är sagt som du har synpunkter på?